Stora Enso är stolt huvudsponsor och leverantör av det förnybara byggnadsmaterialet trä till Wisdom Stockholm. Vi har varit med sedan idéstadiet och vårt mål har varit att visa på träts innovativa styrka. Vi vill att du som besökare inspireras av denna byggnad som står för sann ingenjörskonst och som samtidigt lagrar koldioxid. Stora Enso producerar korslaminerat trä, CLT, och laminerat fanervirke, LVL. Våra byggprodukter är som stora legobitar av trä som används till byggnader. CLT och LVL produceras enligt en industriell process. Och varje år skickar vi våra skräddarsydda produkter till mer än 2500 projekt som används världen över för att bygga skolor, kontor, bostäder och industrilokaler. Arkitekten Elding Oskarssons ritade Wisdom Stockholm i en asymmetrisk design, även kallad friform. För att kunna realisera byggnaden med industriellt producerade bitar har Stora Enso haft ett nära samarbete med andra aktörer i projektet. Tillsammans har vi skapat innovativa lösningar som möjliggör en asymmetrisk design från platta träelement av CLT och LVL. Stora Enso är ett skogsindustriföretag som har funnits i över 700 år. Vi har alltid använt träd och förädlat dessa till olika typer av produkter, exempelvis kartong, förpackningar och byggnadsmaterial. Trämaterialet för Wisdom Stockholm kommer från hållbart brukade skogar i Värmland, Sverige och i norra Savolax, Finland. CLT har använts för att skapa kaféet och domen. Vi ska börja med att berätta hur vi gör korslaminerat trä i vår svenska fabrik i Värmland. När granvirket kommer till vår produktionslinje börjar vi med att limma ihop dem till 16 meter långa plankor. Det görs med hjälp av fingerskarvning. De limmas sedan samman till skivor. Skivorna staplas sedan korsvis över varandra med lim emellan. De pressas ihop och bildar stora starka element som hanterar belastningar i flera riktningar. Därefter slipas elementen till rätt tjocklek. Så skapar vi flexibla byggelement som kan användas till väggar, tak, bjälklag och trappor i alla olika typer av byggnader. Om man vill ha hål för fönster och dörrar görs detta också i fabriken. Större delen av restprodukterna tas tillvara och blir pellets för uppvärmning i villor och andra byggnader. Tänk dig att öppna upp ett paket med hundratals legobitar. Stora Enso har hjälp för det. Digitala verktyg där man ser hur alla bitar är paketerade. Och varje bit har också en egen QR-kod. Det hjälper montörerna att veta vilken bit som ska passa var. Domen består av 277 unika trianglar. Trianglarna sattes ihop som en hexagon och lyftes sedan på plats. Det tog 4 veckor att montera trästommen till domen och kaféet. LVL har använts för allting som omsluter byggnaden. Taket, kantbalken och pelarna. Nu ska vi berätta hur vi gör laminerat fanervirke i vår finska fabrik i norra Savolax. Första steget är att blötlägga granstammen i varmt vatten. Därefter svarvas den ut till ett 3 mm tjockt lager, så kallat faner. Genom att använda faner blir eventuellt svaga delar i träet bara 3 mm. Då de nya lagren limmas ihop skapas en mycket stark produkt, som en superplywood. Lagren kan vara både samma eller korsvis fiberriktning beroende på vilken användning produkten ska ha. Därefter sker kapning och håltagning för att skapa kundanpassade element, som till exempel pelare och balkar. Taket består av 25 lager tunna balkar av LVL. Tjockleken på dessa är bestämda för att kunna böja och vrida dem på plats. För att hålla kvar balkarna i böjt format finns det 3600 distanser i taket. Balkarna är producerade i platt format och alla hål för distanserna är gjorda i fabrik. Ingenjörerna har räknat ut hur hålen kommer att förändras beroende på var i taket som de befinner sig. Taket består av 20 km balkar där varje meter är unik. Byggnaden har 24 pelare där varje består av 200 lager faner. Vi har tillsammans med projektgruppen hittat en innovativ metod att använda våra industriella standardprodukter CLT och LVL för att skapa en fri form. Och det gör den här byggnaden till en ingenjörsmässig konst.
Storenso ser Wisdom Stockholm som en plats där besökarna kan se möjligheterna med trä, ett helt förnybart byggmaterial. Storenso och Tekniska museet anser att innovativ teknik är en förutsättning för samhällsutveckling. Vi vill att fler barn och unga vuxna får upp ögonen för och blir intresserade av att jobba med naturvetenskap och teknik. På så sätt så blir vi fler som kan hitta lösningar för att skapa en bättre värld.